Tjena Pike Knights! Om du är ute efter ett riktigt bra spinnspö när det gäller fiske efter gädda som kostar under 1000 kronor, då är det här ett avsnitt för dig. Kör vi! Spöet vi ska titta på idag kommer från Daiwa och deras ProRex S-serie. Det är ett spö som är 8 fot långt och har en kastvikt på upp till 120 gram. Daiwas ProRex S-serie är ju den första och billigaste varianten i ProRex-serien. Sen finns det de dyrare varianterna som är ProRex X, ProRex XR och ProRex AGS. ProRex S-spöna går oftast någonstans mellan 600 upp till 1000 kronor. Och det spöet vi tittar på idag som var den här 8-fotan med en kastvikt upp till 120 gram brukar ligga någonstans mellan 700 till 900 kronor. Så här tittar vi definitivt på spön till en bra prislapp men som innehåller väldigt mycket bra komponenter. Och det är det jag tänkte att vi ska titta på lite närmare nu. Om vi börjar med att titta på spöfodralet så är det faktiskt ett helt okej fodral med tanke på prisklassen. Saker som jag gärna hade sett är att man hade delat spöfodralet i mitten. Det här är ju ett tvådelat spö så att ha spöet liksom liggande mot varandra hela tiden tycker jag känns som det sliter lite på spöet. Så jag gillar när de är separerade från varandra. Så en liten söm bara liksom mitt över spöfodralet hade varit en bra detalj. Andra saker som jag tycker är skönt är när det står på själva spöfodralet exakt vad det är för spö i. Man kan ju läsa på den här mindre lappen precis vilket spö det är som ligger i. Men jag tycker att det är skönt när det står klart och tydligt på själva spöfodralet exakt vad det är som fodralet innehåller. Om vi börjar att titta på detaljer runt spöet så är bakhandtaget 41 cm. Och här mäter jag från den nedersta delen av rullfoten ner till slutet på bakhandtaget helt enkelt. Och där har vi 41 cm. Längst ner så är bakhandtaget i foam. Och högre upp mot rullfästet så har vi detaljer i kork. De här detaljerna tror jag mer finns där för att ge spöet en liten premiumkänsla om man säger. Det här är ingenting som jag liksom håller min hand mot direkt och hade lika gärna kunnat varit i foam. Men jag tror att Daiwa har valt att lägga in liksom lite korkdetaljer för att lyfta känslan av prislapp på spöet. Utan att för den saken skulle höja prislappen. Så det är trevliga detaljer men det hade lika gärna kunnat varit foam här. Tittar man på rullfästet sen så kommer det från Daiwa själva. Det är ett bekvämt rullfäste med en liten trigger på undersidan. Och det här har legat riktigt bra i min hand i alla fall när jag har fiskat med det. Framför rullfästet sen så har vi en skruv med lite foam på. Så för er som vill ha ett ordentligt framantag så behöver ni kolla efter ett annat spö i så fall. För här har vi inget framantag att prata om. Skruven drar sig i alla fall åt framifrån. Och när man har dragit åt den så ligger rullen stadigt utan några glapp eller någonting liknande. Och jag har inte märkt av att den skruven har lossnat eller någonting sånt. Så den har funkat jättebra. Framför den här skruven sen så har vi krokhållaren då. Och det här är väl en av de sämre detaljerna på det här spöet som jag har hittat. Jag förstår inte varför man inte bara kan göra en sån här enkel ögla där kroken lätt liksom går i. Utan att man måste envisas med att ha såna här vinklade, böjda krokhållare. Så här hade jag gärna sett en annan typ av krokhållare än just den här. Tittar man på spöringar sen så är det 10 stycken totalt. Det här är ett tvådelat spö så en av spöringarna sitter på den nedre delen av spöet och resterande 9 sitter på den övre delen av spöet. Spöringarna kommer från Seaguide och är säkert inte deras bästa spöringar men jag har absolut inte haft några problem med dem. Och saker som kastegenskaper och hållbarhet och sådana saker har inte varit några konstigheter alls. Den enda saken som jag har märkt med spöringarna det är själva fötterna till dem och den färgen som är på dem. Att den har gnockts av ganska lätt. Så de här benen som spöringarna sitter fast på in mot spöet, de kanske inte är av den bästa kvaliteten. Aktionen på spöet, alltså själva böjningen på spöet när man använder det, är benämnt som fast. Och det här tycker jag stämmer väldigt bra. Längdmässigt så är spöet 8 fot eller 244 cm långt. Det här är en perfekt längd när det gäller just allround-fiske. För mig i alla fall och mitt gäddfiske. Den här typen av längd kan jag använda till jerkbaits, spinnerbaits, gummibeten, crankbaits och så vidare. Är det så att man vill ha ett lite längre spö så finns det en 8-6 i den här serien med en kastvikt upp till 150 gram.
Det spöet har extremt bra kastegenskaper till exempel, och vi använder det som referensspö här på kanalen till exempel när vi testar kastlängder på olika typer av rullar. När det gäller just kastegenskaper och själva aktionen i spöet, då lyfter Daiwa verkligen själva blanken, den här ryggraden som spöet är byggt av. Och här får man en blank som faktiskt har funnits i deras dyrare spöserier, till exempel deras ProRex XR och så vidare. Och det är den här HVF då, som står för High Volume Fiber. Det här är en väldigt lätt typ av material som bygger på att man har mer kolfiber och lite mindre resin. Vilket gör att det blir väldigt starkt men samtidigt väldigt lätt som sagt. Det här spöet väger ju till exempel bara 170 gram och det är en väldigt bra vikt för ett så här pass högt klassat spö. Det är ju klassat upp till 120 gram. Så att då bara väga 170 gram är jättebra. Och anledningen till att det kan vara så lätt men ändå ha det pulvret i sig är just av den här HVF-blanken eller ryggraden i spöet. Spöet är klassat med en kastvikt upp till 120 gram och det tycker jag stämmer väldigt bra. Det är kanske till och med lite underklassat. Jag har testat att kasta beten från 30 gram upp till 130-140 gram och det har inte varit några konstigheter. När det gäller drillningsegenskaper med det här spöet så har inte det varit några konstigheter. Det som jag lyfter som en fördel med till exempel att den kan kasta väldigt många olika beten, det kan vara en liten nackdel när man krokar fisk. Så jag har märkt att när jag till exempel har jämfört med den här 8-6an, då har jag haft en högre, om man ska säga, krokningsfrekvens än när jag har fiskat med 8-fotan. Så det kan vara värt att tänka på. Är det så att ni märker att ni får inte riktigt till liksom krokningen av fisk, då kan ni börja fundera på om ni kanske behöver ett lite längre spö. Men drillningsegenskaper och fiskeglädjen i det här spöet, det är någonting som jag verkligen vill lyfta. Vi har haft superroligt när vi har fiskat med det här spöet. Vi har till exempel testat många rullar i 200-storlek nu under våren och sommaren här 2024. Och då har det här spöet varit ett av våra referensspön just när det gäller fiskeglädje och testa beten och så vidare. Så ett superroligt spö att fiska med. Jag gillar att avsluta mina recensioner med varför eller varför inte. Helt enkelt varför man skulle köpa spöet eller varför man inte skulle köpa spöet. Börjar med att titta på varför jag tycker man ska köpa det här spöet, så är det för till exempel drillningsegenskaperna. Spöet är jätteroligt att drilla fisk med. Kastegenskaperna i spöet är också väldigt bra. Det kastar långt och med bra precision. Spöet väger ju bara 170 gram också, vilket möjliggörs av den här blanken som vi pratar om, den här HVF eller High Volume Fiber. Det gör ju spöet väldigt starkt men samtidigt väldigt lätt. Och det gör att det blir välbalanserat i kombinationen med rulle och så vidare. Och den här välbalanserade känslan i spöet, den fortplantas ju när man till exempel drillar fisk och så vidare. Så superroliga drillningsegenskaper i spöet. En av de stora fördelarna med spöet sen är ju själva priset. Här har man ju en spöserie som ligger under 1000 kronor hela vägen ner mot 600-700 kronor. Det här 8-fotspöet med en kastvikt upp till 120 gram har en prislapp på runt 800-900 kronor. Och det är sinnessjukt mycket spö för pengarna. Här har man ju en blank till exempel som har funnits med i spöserier som är 2 prisklasser uppåt, alltså upp mot 2000 kronor tidigare till den här prislappen. Så sinnessjukt mycket spö för pengarna här. Om man då ska titta på anledningen till varför man inte ska köpa det här spöet, så är det till exempel längden. Det här var ju på 8 fot och det kan vara lite för kort för vissa. Här ska man ju veta att det finns ett längre spö i den här ProRex S-serien som är en 8-6 med en kastvikt upp till 150 gram.
Så är det så att längden på just det här spöet som har en kastvikt upp till 120 gram inte passar en, då ska ni veta att det finns ett längre spö i serien. Andra saker är till exempel avsaknaden av framantag. Är det så att man verkligen trivs med att ha framantag på sina spön, då ryker det här spöet på en gång, för att det är ju obefintligt. Det är ju bara en liten skvätt foam på framsidan. Så är det så att man vill ha framantag eller ett ordentligt framantag, då behöver man nog titta på ett annat spö. Jättetack för att ni orkade hänga med på det här avsnittet. Ni får hemskt gärna följa kanalen och se fler recensioner eller titta på äldre recensioner som vi har gjort här på kanalen. Är det så att du har testat det här spöet eller något annat av spöna i den här ProRex S-serien, då får du jättegärna skriva i kommentarerna vad du har tyckt om dem. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken. Ses vi. Kör!